jag säga att det är en Volvo. Ja, faktiskt. Ja, det värmer hjärtat lite. Ändå du inte får röra är ju... Det är torped. Mellan fjeder med en stor, då. Mm. Plåten däremellan är en massa regler. Du får inte utöka kardantunnel vissa procent och vissa mått och vissa grejer. Men framför torna får du göra vad du vill. Därför blir det ju rörramar och... Så att du får inte kapa i torpedvägg och... Därför var det här motorkonceptet väldigt jobbigt i början. Det är därför vi är här. För att här har vi inte fått kört så mycket förr. Därför är vi här och visa vad det är och kul att köra med liksom. Ibland. Som är en av förarna idag antar jag? Ja, vi är en av tre. Och det här är din bil eller? Jajamän. Hur snabb är den här rackaren då? Snabb och snabb. Det kommer man gasa. Men behöver du svänga eller ska du bara köra fram idag? Vi ska svänga så mycket i år. Alltså den går så här med bakdäcken fram och tillbaka? Jajamän. Okej, men vi säger om ni är en rak sträcka, hur snabbt kan den här bilen gå? 280 tror jag, varvstoppen ligger på. 6-6. Men behöver man växla i automat? Nej, växla. Måste ju köra bil, inte åka bil. Nej, jag tänker om man gasar då det kanske rullar om det är automat. Ja, nej, jag får göra allting själv. Ja, får man kanske åka med någon gång? Det går nog att lösa. Jag tror det ska gå att åka med faktiskt. Ja, jag ska faktiskt köra själv idag också. Ja. Så att det kommer bara...